Vi tog med hundarna till skogarna runt sjöbotten för att träna på lite bättre marker. Lite mindre isigt tänkte vi, men det blev det nog inte. Däremot blev det ett bra tillfälle att få träna på att vara ute på stakeout-lina och sådär. Hur man uppför sig och inte. Så här, då passar jag på att presentera vovarna. Här närmast har vi Maud som ligger och fjollar sig och ska imponera. Och så har vi Frost. Och Vinter är lite upptagen med någon grop här. Och så sen har vi Mig. Och bakom där har vi Laser som är lite upptagen också. Här är vi Tina, den prickiga. Puder och Finden är intressant. Här borta har vi Lavin som har kommit på att den ska fälla pälsen nu när det blir vinter. Och så har vi Storm som sitter och uppför sig. Blue som uppför sig lite bättre än väntat. Han är ju annars en galning hemma i hundgården. Här har vi Bister, Kineri. Och här sitter de och grillar korv. Hallå! Bra! Och här borta har vi en till liten avdelning. Nu har vi Stare ligger här. Och så Vante också, han är fin fällning inför vintern. Visst? Ja. Och så har vi Frisa bredvid här. Här längre in är det ännu mer tjejavdelning. Då har vi Flinga. Och så har vi Kyla. Och så har vi Blia. Där. Och här har vi Fyrhjulingen. Och sen här bakom har vi en liten specialavdelning ska ni få se. Här har vi galningarna och icke-galningarna. Då har vi någon som har lyckats knyta fast rejält i hagel. Och så har vi gamle Trashel, fick också vara med och spana in äventyret med täck och allt så han inte blir kall. Och så, har ni förresten sett vårt nya fina hundsläpp? Ta-da! Bye bye!